Idag ska vi kolla på en helt suverän lägenhet i ett helt fantastiskt område. Det här som ni ser här runt omkring mig. Området är skött fantastiskt. Och här i Punta Prima har du nära till havet, Torrevieja stad. Och här bakom har du köpcentrum. Jag kommer direkt in i min hall och du har öppen planlösning till köket här. Där du har gott om arbetsyta. Marmorskiva, riktigt snyggt. Du har ugn, spis, fläkt, kyl, frys och diskmaskin. Här kan du stå och laga mat och samtidigt umgås med dina gäster. Här i vardagsrummet har du plats för matbord och en stor soffa. Sen här på andra sidan kök kan du sitta och mysa och umgås med den som lagar mat. Och från vardagsrummet har du givetvis access till den rymliga balkongen. Här ute har du ju plats för ett bord och fyra stolar. Du kan givetvis ha ett mycket längre bord här om du vill ha flera människor. Balkongen fortsätter hit och härifrån ser du faktiskt poolen. Bostaden är byggd i gammal stil men har alla moderna funktioner såklart. Som inbyggd värme och kyla. Här har vi ett badrum. Och följt av två stycken sovrum. Och här har vi master bedroom. Och här i master bedroom så har du gott om förvaring när du kommer in. Sen har du ju access till balkongen härifrån också. Jag kanske ska tillägga också att området har 24 timmars bevakning. Rakt ner för lägenheten så hittar du Punta Prima strandpromenad. Här kan du promenera bort till sandstranden, du kan promenera in till Torrevieja. Då är det dessutom en jättekänd restaurang precis här bakom. Nu är vi lite längre bort på strandpromenaden. Här nere är vi en annan fantastisk restaurang och en fantastisk strand. Vill du veta mer om det här objektet, kontakta mig. Välkommen hem!